Hej och välkomna till Erik Pens Bank. Jag heter Robert Alerius och jobbar som projektledare här på corporate finance avdelningen på banken. Idag har jag med, med Sven Lindström, vd på Midsummer. Hej Sven! Hej! Igår offentliggjorde bolaget att man avser att genomföra en företrädesemission. Man tog in kapital i våras, en lite större emission, och nu avser man att ta in pengar igen. Hur har man resonerat på bolaget? Den emissionen vi gjorde i våras blev inte helt fulltäcknad. tecknad. Den hade dessutom en eh, teckningsoptionskomponent som inte kommer vara in the money. Eh, och därför har eh, bolaget beslutat att göra en liten mindre eh, nyemission nu. emissionen är fullt säkerställd. Hur ser stödet ut ifrån befintliga aktieägare? Eh, befintliga aktieägare har lämnat ett väldigt stort stöd. så att De kommer inte bara täckna sin prorata andel utan de lämnar också en, en stor toppgaranti på den här företrädesemissionen. Emissionen är upp på ungefär 66 miljoner, den är fullt säkerställd, man har bra stöd ifrån befintliga. Vad kommer man använda kapitalet till? Kapitalet kommer användas till att färdigställa den italienska fabriken men sen framförallt för att växa produktion och försäljning mot 50 megawatt i slutet av 2024. Och i och med då att det kostnadsreduceringsprogram som vi har genomfört under oktober-november så kommer vi bli kassaflödespositiva redan vid 50 megawatt produktionskapacitet 2024. Kommer bolaget behöva ta in mer pengar för att, för att nå positivt kassaflöde i slutet av 2024? Eller? Nej precis, i och med den ändrade riskaptiten på marknaden så beslutade styrelsen att vi skulle genomföra det här kostnadsreduceringsprogrammet under oktober-november i år för att så snabbt som möjligt kunna nå kassaflödespositivitet. Tidigare har ju inriktningen kanske varit att, att framförallt bygga så mycket produktionskapacitet så snabbt som möjligt. Men nu har målsättningen vara, varit att nå kassaflödespositivitet och lönsamhet så snabbt som möjligt. Man genomför nu den här förutsättningsmissionen om cirka 66 miljoner. Den är fullt säkerställd, och har fint stöd ifrån befintliga man får där till det här ytterligare stödet från finansieringsmyndigheten i Italien. Cirka 100 miljoner som gör att man kan rampa upp och öka försäljningen och produktionen i den italienska fabriken. Utöver det har bolaget meddelat att man har tagit del av ett EU-stöd. Kan du kommentera och utveckla lite kring, kring EU-stödet? Ja, precis. Det var i somras vi fick nyheten att vi hade blivit beviljade 32 miljoner euro från EUs innovation fund. Och de vill ju framförallt bygga europeisk produktionskapacitet när det gäller förnyelsebar energi. Och när det gäller just solpaneler så importeras ju faktiskt de flesta solpanelerna till Europa från Kina. Och här kan Midsummer spela en nyckelroll genom att bygga upp en europeisk värdekedja när det gäller solcellsproduktion. Och vi håller nu under hösten på att slutförhandla de exakta villkoren i det här Eh, avtalet med EU. Och vi hoppas att eh, ha det här påskrivet någon gång i december. Eh, den här eh, kommer ju vara grundplåten till att bygga en 200 megawatts fabrik i Sverige. Är beroende av det här EU-bidraget för att kunna nå kassaflödespositivitet i, i 2024? Nej, det här är något helt annat. Så att eh, den här företrädesemissionen som vi gör nu eh, tillsammans med utbetalningen från Invitalia i början på nästa år gör att vi kommer kunna nå kassaflödespositivitet redan vid 50 megawatt. Och det här EU-bidraget, det handlar om att bygga en 200 megawattsfabrik som kommer att bli nästa steg. Men det är egentligen helt särskilt från den här företrädesemissionen. Och hur ser tidsplanen ut för företrädesemissionen och den italienska fabriken? Täckningsperioden är mellan den 8 och 22 december i år. Och från och med januari nästa år så kommer vi börja rampa upp produktionen i den italienska fabriken. Då får jag önska Midsummer ett lycka till och tack så mycket Sven Lindström! Tack så mycket!